Vet du, jag har komma hit flera gånger och hela tiden får jag ett oh shit, jag måste dra dit. Nu äntligen. Och jag måste snart dra. Ja, det är bra, det är skitbra. Hur mår du? Det är bra, det är bra. Jag köpte lite produkter så jag måste lägga in dem i styr. Ja, kör din grej. Vadå, är det Hammarkullen då eller? Nej, Hammarby... Inte Hammarbybacken. Jag åkte igår i Flödbro. Ja. För igår var jag i Romme. Ja. Så jag brukar vara, vad heter det, väldigt ofta där i... Det är för mörkt, ska jag säga här.